Hej hej och hjärtligt välkomna till en sprillans ny video här på Rickeboy. Den första gamingvideon för år 2024 kommer att bli lite The Higher Lower Game här på kanalen. Och det här så är faktiskt ett spel som jag har spelat tidigare på kanalen. Och ifall ni inte har sett de videorna så kan jag snabbt förklara att det här spelet går ut på att vi ska ta och gissa vilket av två stycken alternativ som har sökts på mest, alltså vad som har blivit mest eftersökt på Google under 2017. Och då är det alltså månadsvis som de här sökningarna gäller antagligen. Och länk till det här spelet finns i beskrivningen och jag rekommenderar varmt att ni tar och kikar in spelet ifall ni vill göra det. Nu finns det tydligen ett nytt game mode som heter Elimination Mode, så det hade jag tänkt att vi skulle ta och testa idag. Nu när vi tar och kör igång. What gets googled more? A frustrating addictive game of higher or lower using Google searches. The data is based on global monthly searches in 2070. Vi ska se ifall det kommer in några spelare. Aha, man skulle tydligen spela med flera. Och jag verkar vara den enda spelaren i lobbyn just nu. Vi väntar en liten stund, men ifall det inte kommer in någon på några sekunder så då tar vi faktiskt och går tillbaka och kör vanliga rundor. Jag hade faktiskt inte testat det här tidigare så jag visste faktiskt inte vad jag skulle förvänta mig heller riktigt. Så därför så blev jag lite förvånad nu när man skulle spela mot andra. Men jag borde nästan ha gissat det i och för sig när det stod Elimination Mode. Så borde jag nästan ha listat ut att det handlade om just att man skulle spela flera. Det verkar inte komma in någon, så då tar vi och refreshar sidan och spelar det vanliga. Något av de här game-moden. Jag tror faktiskt att vi tar och testar Beat the Clock idag. Jag tror att vi har spelat det tidigare. Jag är inte 100% säker, men jag tror nästan det. Det här borde väl ha någonting att göra med att man ska gissa på tid, ja. Vi kör. Vi ska se. Ja, 10 sekunder har man på sig. Ja. Dödsstraff eller Rocky? Rocky har fler. Mycket fler. Rocky eller The Green Mile? The Green Mile har färre. Jo. Hittills går det bra. Ikea har fler. Ganska mycket fler, ja. Ikea eller religionen taoism? Taoism har färre. Det har det tydligen, ja. Taoism eller Prada? Prada har fler. Mirror Edge, det har jag faktiskt ingen aning om vad det är för någonting, men det har säkert färre. Det här kan man som sagt testa själva, för länk till spelet finns i beskrivningen. Så kan man själv testa sina kunskaper. Carpenter har fler. För det här tycker jag är riktigt, riktigt roligt. Cristiano Ronaldo har absolut mycket fler. Det hade han. Vietnam har färre. Kina har... Oj, nu blev det svårt. Vietnam eller Kina? Kina har fler. Det har det. Och Lionel Messi har fler. Aha, lika. Nice. Obsessive compulsive disorder. Det har färre. Det har det. Heart disease. Det har kanske fler. Det har det. Yippie. Kristen Stewart. Hon har fler. Det har hon. John Lennon. Nu blir det svårt här. Kristen Stewart eller John Lennon. John Lennon har kanske färre. Det har det han. Med all respekt till John Lennon förstås. Jake the Snake. Aldrig hört tyvärr. Mycket färre än John Lennon i alla fall. Burberry. Alltså är det väskan? Eller vad är det för någonting? Det har kanske fler. Det har det. Nice. Oj. The Matrix har fler. Nej! Nej, nej, nej. Nej, nej, nej. Ljusgård 17. Alltså det här är faktiskt min högsta score någonsin. That's an awesome score. You're in the top 10 of players. Share it on social and tag us in the post.
Det ska vi inte göra faktiskt, men jag är faktiskt helt på riktigt. Jag gick ut väldigt starkt idag, det måste jag säga. Det här är nog min högsta score någonsin. Det är jag 100% säker på. Jag har nog aldrig fått över 10, tror jag. Så jag är på riktigt, riktigt, riktigt nöjd. Play again. McDonald's eller Schweppes? Schweppes har färre. Det verkar vara någon typ av dryck uppenbarligen. Back to the Future har fler. Jo då. Alltså det där är en klassisk filmserie. Den rekommenderas varmt ifall man inte har sett den. Riktigt bra serie. Från 80-90-talet någon gång. Charlie Hebdo, någon typ av tidning, den har färre. Den där tidningen var på nyheterna för många år sedan, vill jag minnas. Det var någon typ av attack eller någonting mot den där tidningen. Translate har fler. Så just den där Charlie Hebdo-tidningen minns jag just på grund av det. Citizen Kane, det har färre. Jippi, ganska mycket färre också. Window cleaner, oj. Oj, oj, oj. Fönstertvättare, det har kanske färre. Mycket färre, ja, uppenbarligen. Love Island, det har fler. Visserligen vet jag inte hur populärt det var 2017, men jag kunde tänka mig att det hade fler. Comcast, det vet jag faktiskt inte vad det är för någonting. Oj, det hade fler. 10 stycken sämre än förra omgången. Men ja, det här är ungefär min vanliga nivå, så att säga. Så det är helt okej ändå. Men bättre kan jag. Och bättre har jag visat också att jag kunde, just på grund av att jag fick så pass många, så pass hög score som allra först idag, när jag fick 17 stycken. You scored 7, quality score, share it and challenge a friend. Get a score of 9 or over and you would be in the top 10 of players. Aha, så man behöver bara 9 stycken för att vara bland de topp 10 spelare. Play again. PNG, det vet jag faktiskt inte vad det är för någonting. Border Terrier har kanske fler. Naha. 0, that's not a good score. The average score is 3.2. Quick, play again and we will pretend we didn't see the score. Okej. Okay. Det var alltså en jättedålig score, jättedålig poängsumma. Tree Surgeon eller Masai Mara? Masai Mara har fler. Det vet jag faktiskt inte vad det är för någonting. Eller så vet jag bara inte vad det engelska Masai Mara betyder. Personal Assistant har fler. Jo då. Haha. Paris Attack. Just det var någon attack i Paris också. Det var väl 2017, så det här kan vara väldigt, väldigt mycket i, på nyheterna. Fostrande antar jag att det där är. Det har mer. Jippi. Mahjong, det vet jag faktiskt inte vad det är för någonting. Det har säkert... Nähä, det hade fler. Det hade fler även fastän jag aldrig har hört om det faktiskt. Eller så har jag bara inte hört den engelska termen på det. Det kan hända att jag har hört det på svenska också, men nu vet jag inte riktigt vad det är på svenska, så då är det svårt för mig att veta om jag har hört det eller inte. Men den engelska termen så har jag inte hört det i alla fall. The average score is 3.2. You're so average. Keep at it. Fortsätt så. Okej. Födsel eller andra världskriget? Andra världskriget har säkert fler. Jajamensan. Benzodia, jag kan inte ens uttala det där, men det där har färre. Det har det tydligen, ja. Det är tydligt. Thunderbirds, det vet jag faktiskt inte riktigt vad det är för någonting, om jag ska vara helt ärlig, men det har kanske fler. Nähä, det har det inte alls. You scored 2, oh dear, that's an embarrassing score, isn't it? Det är fruktansvärt, det är pinsamt, enligt det här. Let's pretend that never happened. Ja, vi kan låtsas att det inte hände någonsin. Det tycker jag låter som en väldigt bra idé. Algebra eller Fallout 4? Vi tror på att Fallout 4 har fler. Det har det. Jippi. Hemlöshet eller Fallout 4? Hemlöshet har färre. Jajamän. Det är hemskt. Leonardo da Vinci har fler. Jo då. Anne Franks dagbok. Det har kanske färre. Jo då, men den är också ganska populär, ska sägas. Anne Frank som, om jag minns rätt, så dog hon i koncentrationsläger under andra världskriget. Han har färre. Nähä, det hade han inte alls. So average, come on, you can get a score of 6, can't you? Keep trying. Jo då, vi kan få
17 poäng om vi riktigt slår oss på, uppenbarligen. La La Land, som var en film som hade premiär 2017, tror jag. Eller Periodiska systemet. Nej. Jag tog så lång tid på mig att fundera att jag inte ens hann gissa. Klamydia eller islamofobi? Islamofobi har färre. Jajamän. De har fler. Det där med Anne Frank, så ja, Anne Frank så var, jag tror bestämt att hon dog i andra världskriget i ett koncentrationsläger, och hon skrev dagbok också. Så ja, så är det. Skuldkalkylator har färre. Nähä, de hade tydligen flera. Okej. So average. Ja, det kan man tycka. Mänskliga rättigheter eller Grekland? Grekland har fler. Nästan tre gånger mer. Barngiftermål. Det har färre. 27 000 ändå. Det är ganska mycket för en månad. Fler. Lite fler, mer, men inte så mycket. Baidu, det vet jag inte vad det är för någonting. Men det var tydligen väldigt populärt ändå. Okej, kära tittare. Jag tänker mig som så, min timer visar att vi har 7 minuter kvar. Så vi kör 3 stycken rundor till och sedan får det vara bra efter det. Abort har färre. Vi kör 3 stycken omgångar till och sedan får det vara bra efter det. Vaselin har färre. Sedan tar vi och avslutar för idag. Oj, vi hade ju Citizen Kane just. Men jag minns inte. Jag tror han hade fler. Nej, han hade färre. Oh dear, that's an embarrassing score. Du, det kan man tycka. Jag känner mig nästan lika frustrerad som den där mannen där. Om jag ska vara helt ärlig. Men vi har 2 stycken chanser till, kära tittare, innan vi tar och avslutar för idag. För att jag är faktiskt väldigt nöjd med min score redan den första summan som jag fick ihop. Så jag skulle nästan ha kunnat avsluta efter det, just på grund av att jag känner mig så nöjd. För att jag är ganska säker på att jag aldrig någonsin kommer att komma över 17. Men, bara för skojs skull tar vi 2 stycken omgångar till. Och så får vi se ifall vi mot förmodan, mot alla odds, skulle kunna få mera än 17. Jag tror tyvärr inte det, men vi tar och testar ändå. Näst sista omgången, Phil Collins eller The West Wing. The West Wing har färre. Jo då. Jag vet faktiskt inte ens vad det är för någonting. La La Land har fler. Det hade vi nyss, men jag minns inte hur många de hade. Singapore Airlines har färre. Det verkar också väldigt populärt. Någon typ av flygbolag uppenbarligen. The Bourne-serien. Det har fler. Nej, det hade de inte alls. Det där Bourne Ultimatum, så är, jag tror bestämt att det är en film i serien om Jason Bourne. Som är någon typ av agent eller liknande. Så åtminstone verkade det vara relaterat till det. Nu kör vi sista rundan, kära tittare. Willie Mays eller The Grand Budapest Hotel. Det har fler. Antagligen något hotell i Budapest. Boeing har fler. Mycket fler. Jajamän. Tai Chi. Är det personen eller någon typ av idrott? Det är ju oklart, men det har färre. Hugh, det hade färre. Bibeln har fler. 2,24 miljoner. Billån har färre. Det hade lika. Okej. Okay. Vietnamkriget har färre. Gymnastik har fler. Det hade lika. Även det. Okej. Okay. Pizza. Det är populärt. Det har fler. NWA. NWA. Det har färre. Jag har faktiskt aldrig hört. Jag vet inte, det verkar vara någon typ av grupp. Comic Book har fler. Nähä? Det var konstigt. You scored 9. Woohoo. Förlåt. Woo. That's a score in the top 10. Share it on social and tag us in the post. Alltså, jag känner mig ganska nöjd. Jag lyckades få 9, men det hamnade bara på andra plats idag ändå. Med tanke på att jag faktiskt, det allra första jag gjorde idag så var att jag lyckades få 17 poäng. Jag vet, kära tittare, ni såg det visserligen själva, men jag kände ändå för att skryta lite om det. För att jag känner mig faktiskt riktigt, riktigt nöjd. Som sagt, jag har nog aldrig någonsin fått så mycket poäng när jag har spelat The Higher Lower Game. Det är jag nog ganska, ganska säker på ändå. Att jag aldrig någonsin har lyckats få så mycket poäng. Så det är riktigt, riktigt nice.
Okej, kära tittare. Med de välvalda orden så har det nu blivit dags för mig att säga att som sagt, ifall ni själva vill ta och testa det här spelet så finns det alltså länkat i beskrivningen och ni får väldigt gärna skriva också. Ifall det är så att ni testar det så får ni väldigt gärna skriva hur många poäng ni har lyckats få. För att som sagt, ni såg ju att jag som allra högst fick 17, men ifall det är någon av er tittare som har lyckats få ännu högre så får ni väldigt gärna ta och skriva det i kommentarerna. Och förstås så får ni också skriva ifall ni har fått lägre än 17 också. Så får ni väldigt, väldigt gärna skriva det. Sedan får ni också väldigt gärna skriva ifall ni vill se mera utav The Higher Lower Game här på kanalen. För att jag tycker att det här spelet är riktigt roligt att spela. Så ifall ni vill se mera utav det så kan jag garanterat spela mera av det i framtiden. Trots att jag redan har gjort några videor av det här spelet. Så som sagt, jag kan lätt tänka mig att fortsätta med den här serien också. Så är det med den saken. Okej, kära tittare, med de välvalda orden så har det nu blivit dags för mig att tacka så mycket för att ni har tittat. Ni får väldigt, väldigt gärna lämna en kommentar, gilla, dela och prenumerera. Så ser jag nu i mitt schema att det är dags för mig att ta lite helg faktiskt. Men sedan så kommer jag faktiskt att vara tillbaka igen på YouTube nästa vecka. Närmare bestämt redan på tisdag, då det är den 9 januari 2024. Det är så ovant för mig att säga 2024, men det är någonting som jag får lära mig. Ja, på tisdag kommer vi att träffas som sagt, och då står det i mitt schema att jag ska ta och testa ett sprillans nytt game mode faktiskt i Minecraft på CubeCraft. Ett game mode som antagligen bara finns tillgängligt under jul. Så det kommer jag att ta och testa nu på tisdag. Men vilket game mode det är så kommer jag inte att avslöja i detta nu. Utan det får ni reda på om ni tar och kikar in videon som alltså släpps på tisdag den 9 januari 2023. Förlåt, 2024 förstås. Jag är som sagt så otroligt ovan att säga 2024. Så det kommer nog kanske att dröja ett tag innan jag lär mig att göra det. Men ja, som sagt, videon kommer upp precis som vanligt klockan 14.00 i Sverige och 15.00 i Finland, alltså nu på tisdag. Ha nu en riktigt trevlig, skön och avkopplande helg och förstås också en bra början på nästa vecka, så träffas vi igen på tisdag klockan 14.00 i Sverige och 15.00 i Finland. Tack för idag, ha det så bra, tji nixen och hejdå!